här uppe på så heter den här högsta punkten på huvudet som vi har gått igenom tidigare. Vad heter den? Apex, ja. Precis. Så här ska vi ta en liten passé. Har vi också gått igenom tidigare vad en passé är för någonting. Det är en liten bit hår som man använder som guidelinje. Och nu så ska jag göra så att jag tar en liten bit hår. Och då tar jag den. Ni ser att jag har delat in håret här i 4 delar. Och då har jag delat in det strax bakom örat här. Så. Och då tar jag en liten del utav det håret som jag har framför örat här. Och en liten del utav det håret som jag har bakom örat. Och gör till min guidelinje. Så ungefär en halv, ja, knappt en halv centimeter här utav det här håret. Tar jag av. På denna sidan. Och en liten bit utav det här håret på den här sidan. Och så gör jag precis likadant på andra sidan här. Den passar sig som att snubblar över de här benen. Sticker ut. Så. Och här nu. Så kammar jag det här. Precis rakt upp. Och vad blir det då? Vilken projektionsvinkel blir det då? Det är 0 grader. Det är jag. Precis. Precis rakt upp kammar jag det här. Och nu ser ni att nu är det någon som har börjat klippa här redan. Så då använder jag ju naturligtvis den guiden. Eller hur? Och då så klipper jag av. Ni ska klippa 1 centimeter på era dockor. Men eftersom att det fanns en påbörjad guidelinje här. Så klipper jag av. Och precis samma sak som vi har gått igenom tidigare. För saxen lätt tillbaka. Men klipp av med ordentliga tag. Nu har jag min guidelinje här. Den ska vara här hela tiden. Den ska jag inte flytta på. Utan den har jag med mig under hela min klippning. Och nu då när jag börjar att dela in. Jag ska vända dockan så att alla ser. Så att ni kan se in genom spegeln. Eller ja, ser ni bra allihopa nu? Bra. För då börjar jag på bakdelen utav huvudet. Och jag behöver inte vara orolig nu för att kamma ner det här håret som jag har klippt i. För att det är färdigklippt och jag vet att det är här uppe på Apex som jag har min guidelinje. Så nu så gör jag så här att nu tar jag horisontella indelningar. Och transporterar upp dem till min guide. Och då... Om jag inte ser guiden direkt så får jag ta upp lite nytt hår så att jag verkligen ser min guide. Här ser ni nu att det inte är särskilt mycket att klippa, va? Ser ni min guidelinje där? Mm. Och då kallar man det här för att man klipper efter en stationär guide. För det här flyttar jag inte. Sen matar jag håret med horisontella indelningar upp till den här guiden hela tiden. Tills håret tar slut. För det här håret som är längst ner, det kommer inte räcka upp. Så att ni matar på bara tills håret tar slut och klipper av ungefär 1 centimeter. Och så gör ni precis likadant på andra sidan. Känns det okej? Okay? Känns det som det var lätt att förstå? Är det någon som har några frågor? Allt solklart? Bra. Då kör vi. Vet ni vad? Då kör vi.